Jag ska här ange koordinaterna för en punkt på den här kurvan där tangenten är parallell med linjen. Och då har jag skrivit lite grann i förväg och då är det så att parallella linjer har samma lutning, det vill säga de har samma k-värde. Så det jag behöver göra här först är att titta på den här linjen som är skriven i allmän form. Och så sen behöver jag då översätta den till en linje skriven i K-form. Så om jag har den här. Så det jag behöver göra det är att flytta över allting förutom Y på högersidan. Så jag får här då åtta stycken Y minus eh, lika med minus X. Minus X och så blir det plus 12 här. Så. Och så dividerar jag med 8 på båda sidor. Så får jag att y är lika med minus x genom 8 plus 12 delat med 8. Och Det här gör att k-värdet blir minus en åttondel. Så det där är bra att veta. För den där lutningen för den där linjen är samma sak som derivatans värde för den här kurvan i någon punkt och det är den punkten vi ska räkna ut. Så det jag känner sen då det är att jag skriver om den här funktionen. y är lika med 2 delat med kvadratroten ur x. Jag tar och fortsätter här och sen skriver jag resultatet lite snyggt här. Det här är detsamma som 2 genom x upphöjt till en halv som är lika med 2 gånger x upphöjt till minus en halv så vi får alltså att y är lika med 2 x upphöjt till minus en halv sådär och sen tar vi och deriverar det här då så jag får minus en halv gånger 2 så jag får y prim är lika med minus tecknet bara x och så ska jag minska den med 1 så blir det minus 3 Halva. Så det där är derivatan. Och sen så vet jag det att y' ska vara lika med k. Derivatan här ska vara lika med det värdet där. Så då får jag följande. Jag får att minus, nu ska vi titta vilken sida jag vill börja med. Den här minus x upphöjt till minus 3 halva. X upphöjt till minus 3 halva är lika med minus en åttondel. Nu ser jag två stycken intressanta saker här. Jag har minus där och minus där. De här minustecknen kan jag ta bort. Och sen ser jag den här exponenten. Den vill jag göra någonting åt. Men jag börjar med att ta bort de här. Tecknen och sen börja med att skriva om den här så smått lite grann. Om det står x upphöjt till minus 3 halva så kan jag skriva om det som 1 delat med x upphöjt till 3 halva. Och det här är detsamma som 1 delat med 8. Minustecknen kan jag ta bort här eftersom de finns på båda sidor. 8 det är ju detsamma som 2 upphöjt till 3. Så istället för 8 här så skriver jag 2 upphöjt till 3. Och så skriver jag om det här 3 halva på följande sätt. 1 delat med X upphöjt till en halv gånger 3. För en halv gånger 3 det är ju 3 halva. Och det här är detsamma som 1 delat med och så skriver vi här 2 upphöjt till 3. Sådär. Nu har jag x upphöjt till en halv gånger 3. Då kan jag skriva om det här. Det här är x upphöjt till en halv gånger 3. Vi kan göra en liten ruta här. x upphöjt till en halv gånger 3. Det här kan jag skriva om som x upphöjt till en halv inom parentes upphöjt till 3. Och Det där kan jag skriva om som kvadratroten ur x upphöjt till 3. Så. så istället för att skriva det där så kan jag skriva 1 delat med kvadratroten ur x inom parentes upphöjt till 3 lika med 1 delat med 2 upphöjt till 3 på det där sättet. Och upphöjt till 3 upphöjt till 3. Exponenterna är lika stora här i nämnarna Då måste baserna här i nämnarna vara lika stora Så kvadratroten ur x måste vara 2. Och nu så om jag har något tal tar kvadratroten ur det och får det till 2. Då måste x vara lika med 4. Så helt plötsligt så har jag fått fram x-koordinaten för den här punkten på kurvan. så Då kan jag ta fram y-koordinaten. När x är 4, genom att sätta in 4 där så får jag 2 delat med kvadratroten u4. Kvadratroten u4 är 2, så här har jag 2 delat med 2 som är 1. Så den här punkten, svar, koordinaterna Är... Ska vi se att vi sätter rätt. X-värdet 4. Y-värdet 1. Så där, då är jag klar med punkten.